Hej och välkommen tillbaka till avsnitt 7, eller episod 7 i den här dokumentären Do It Yourself, Pro Film Studio on Your Backyard. Eller bygg din egen hemstudio eller filmstudio. Där du vill. Jag tänkte köra lite snabbt på rubrikerna här nu och vi ska börja med att titta lite grann på painting eller färgläggningen här, och det är egentligen inte så mycket mer än att jag vill tacka våra tjejer som hjälpte till att måla här, för det var rätt omfattande att måla hela inredningen med den här vita färgen. Det blir lite kort om det, och sen ska vi titta lite på elen också, elinstallationen. Jag går inte in så mycket på hur det exakt är gjort i hela studien, utan vi har en elcentral uppsatt och vi har dragit kablar runt om här i hela huset. Jag tänkte återkomma lite mer till det senare också. Det blir några korta bildsekvenser. Alltså dokumentären bygger på det material som jag har filmat och fotat. Så att man får försöka ta det därifrån. Sen har vi loftet här uppe. Det byggde vi, och jag hade inte så mycket filmer inne på själva loftet här. Men den vart bra. En liten stege där och en lucka. Sen kommer vi in på det här med innetaket då, för att avsluta den här grova byggnationen. De här stora byggmomenten. Och då har vi satt upp ett speciellt akustiktak. Och då kommer vi in på det här med ljudet igen och stående våg. Och jag tänkte visa lite på whiteboarden här borta. Och förklara lite hur ljudet uppför sig genom de här plattorna. Och jag kan väl redan nu säga att 60% av ljudet absorberas i de här plattorna. Och det finns olika typer av plattor. Man ser dem på kontorsrum, man ser dem i skolor, man ser dem på olika ställen där man behöver ljudisolera. Sen så ska vi kolla lite på fönsterna. Vi satte in fönster med galler, och det var ju viktigt att få dem på plats. Och för att få in fönsterna i själva, så de passar i byggnationens tjocklek, så får man göra något som heter fönstersmygar. Och det har vi beställt delar till, och det ska jag förklara lite mer också. Sen så går vi in på greenscreenen, och det är vi målade en färg där som var lite felaktig, och det var inte riktigt bra med kromakin där, så att vi böt den där färgen. Men det blir lite visning på det också. Och sen så har vi ekgolvet som var en riktig hit. Och det är ett riktigt golv i en studio, det är ett måste faktiskt. På det kan man ju naturligtvis lägga mattor då för att få ytterligare ljudisolering. Men ett slitstarkt golv, det är bra. Då hoppar vi in i filmen direkt nu. Så välkomna. Häng med. Ja, då går vi in i avsnittet och tittar på lite målningsarbete som Bella gör här. Bella, vår ljudtekniker. Hon målar en lucka som är till loftet. Sen får hon också god hjälp av sin syster Nicky. Och de har gjort ett jättefint jobb här. Mycket målningsarbete blev det. Och under loftet så sitter det en elcentral. Och ovan där så har vi dragit kablar eller rör, plaströr. Och de ligger alltså invändigt i bjälklaget. Och då kan man ha plaströr. Och resten av installationen när det gäller el och kablering kommer jag återkomma till. Och under loftet här har vi också börjat sätta upp regler för toaletten. Och där är det isolering på vanligt sätt, och det är också en ventilation för själva toaletten. Det måste vara lite inluft för att det ska kunna funka. Det är bra det där. Ja, man måste jacka ur för röret. Och det Björn håller på med just nu med sticksågen, det är att jacka ut för rören som sitter bakom toaletten. Och när det är gjort, då är Bella där igen och målar och fixar till. Först ligger det täckpapp, och sen efteråt så lägger vi på en riktig linoleummatta. Och när den är på plats så är Björn där och sätter i toaletten och tätar. Han är ju VVS-installatör, så att han kan göra det här på sina 5 fingrar. Han är tusenkonstnär, min bror. Och nu har vi fått upp luckan här till loftet.
Och nu är det dags för lite leverans av vårat undertak som kommer från den här firman. Underbara tak. Snyggt namn. All akustik. Ja, men bra. Och såna raster och 600 också. Ja, tack ska du ha. Sen var det dags att sätta upp de här skenorna på väggarna. Man börjar med kanterna först. Och sen utifrån dem så hänger man på hela det här bärverket för de här takplattorna. Det var lite pyssel och mätning, men det gick faktiskt ganska bra. Man följer de här instruktionerna så blir det perfekt. Nu är det dags för att sätta upp de här plattorna på det här bärverket som vi precis har gjort klart. Eller hur Björnen? High five! Och dagen till ära så har vi riktiga grejer. Det ska vara riktiga grejer. Det är skyddsutrustning då. Det här är skyddsutrustning för plattorna. Det här. Ja, vi börjar väl med en då. Vi sätter den upp i hörnet här. Jag passar inte nu då. Jag heter Paula. Här inte passar, då är det inte bra. Ja, Hur sätter man upp här då? för att hänga vid eken och bara njuta. Jag vill inte lyssna på en saga. Det blir ljudisolering här nu, precis. Jag Det har dämpar en ljudet extra väldigt bra. I den sagan är det eftermiddag. Man hör inte riktigt. Fast i förskolans kudde. Den Man får prata lite högre. Det blir bra. Ta nästa då. Lite mörkare än taket här. Det andra. Fantastiskt. Aj, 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 aj. Det är så rakt så det gör ont i ögonen. Timell skulle bli avundsjuk. Skulle vända sig sin badtunna av avund. Vi tar två i taget. Ja. Alla utom pappa. Ja, vilken ska vi ta nu då? Ta där, raden fram dit. En rad i taget. Ja, Utan den sista raden där, för det får man kapa. var är han egentligen? Inte vad de skrev. Sia ställer sig. Du kan sätta dit den där Det blir ovanför lite skallen. isolering. Ja. Nu har Sia väntat jättelänge. Det passar som en kniv i en bonde. Det här finns risk för att det här blir bra. Så hör hon lika våldsamt som kungen. Ja, kul hade vi faktiskt. Och bra blev det. Vi ser också att det finns raster i taket. De här vita grejerna. Det är så luftuttaget. Alltså när den varma luften går upp då så sugs det ut i utsugsdon där. Och det blev ju som sagt jättesnyggt. Och ljuddämpningseffekten var påtaglig redan nu när vi har fått upp de här plattorna. Och jag tänkte alldeles strax berätta hur det här hänger ihop. Ja, nu är jag här igen vid whiteboarden. Och jag har inte någon mikrofon på mig här. Utan jag har den micken som är på kameran. Tar upp nu. Och det är en liten poäng med varför jag har det så. Det är för att visa att ljudet här inne är ganska så bra dämpat. Så att hade jag inte haft den här dämpningen hade det ekat ganska rejält här. Det kanske skiljer sig lite mot det andra ljudet när jag sitter vid mixerbordet. Hur som helst. Här har vi, som ni såg när vi satte upp taket. Så om man tittar nerifrån så såg man den här blåa plasten. Och det var de här träläkten då. Som man kallar för takläkt. Som höll upp plasten och den här isoleringen. Den här bilden visar då studion från sidan. Golv, tak. Här är yttertaket. Och sen har vi balkarna. Där den här isoleringen ligger och den här blåa plasten som är där. Sen sitter det läkt. Och på läkten har vi dragit ner gängstänger då. Med små justeringar här. Så man kan anpassa taket så att det hänger exakt rakt efter en given linje. Och
sitter de här plattorna som vi har satt upp. Så att nerifrån så blir det ju helt täckt här. Men det finns luft här bakom också. Så att när ljudet kommer upp, när man är här då och att ljudet går upp så kommer det först i det här taket. Och den absorberas ganska rejält i själva plattorna i sig. Men så kan det bli en reflektion som kommer inte tillbaks utan den går åt sidan lite grann. Vilket gör att den blir lite mindre störande. Så jag räknar ungefär på ett ungefär. Mer än hälften av ljudet dämpas i det här taket. Sen går den upp till den här hårda ytan som bakom i sin tur har isolering. Så att det som går upp, går igenom, det kommer absorberas lite här uppe. Så att det blir väldigt lite som kommer tillbaks uppifrån. Ju flera lager luft man har, desto mer isolering får man här. Så att taket är viktigt. Det vart ju snyggt också. Och under taket sen, så om det här är själva taket, innertaket. Och sen har vi pendlar som hänger ner som fäster också rör som är fästen för lampor, strålkastare. Aperture heter på engelska. Och där sitter då i ett rörsystem och de har jag monterat efteråt och de kommer ni få se senare på min film här för det har jag dokumenterat rätt mycket om. Så att de här lyserna som är här, de hänger i de här taken och belysningen är minst lika viktig som ljudet. Så att det vi gjorde här, satt upp ett innertak, det hängde pendlar och sen justerar vi på då även fästen för rören här då, så att det var rakt och fint. Tak, golv, innertak. That's it. Nu går vi tillbaka och tittar på resten av filmen, så häng med! När det gäller själva fönstren och fönstersmygen som det heter så gjorde jag en ritning på hur de här skivorna skulle se ut. Och det gick vi till Bredgården, då fick de kapa till det här efter den här ritningen. Och det var mycket tidsbesparande att kunna få de här grejerna färdiggjorda och numrerade så att det var bara att sätta ihop och limma, se glad ut. Och det var ju ganska många fönster vi hade så att när vi hade gjort ordning de här delarna så kunde vi bara sätta in dem en och en och sen så vips var det klart. Och eftersom Björn innehar den ädla konsten av svetsa så har han tillverkat de här gallrarna för fönstren naturligtvis. Specialgjorda, inbrottssäkra. Ja, nu är det dags för att börja med den gröna väggen, green screen. Men det behövs lite mera målningsarbete bakom här. Där är Bella framme med penseln och gör ett fantastiskt jobb. Där bakom ska det nämligen monteras lite lysrörsarmaturer som är en väldigt viktig komponent för att den här gröna väggen ska funka som chroma key. Ja, nu när vi har fått upp taket så är det dags att göra klart golvet. Och vi valde ett ekgolv. Ekparkett. Och det var ju ett bra val för det var väldigt slitstarkt. Och nu kan jag säga så här långt efteråt så är det jättebra att ha det där golvet. Håller hur bra som helst. Och jag måste ju ändå säga att man är ganska nöjd med resultatet. Här kan vi sitta och njuta och ta en läsk. Och redan här kan man säga att det är bra ljuddämpning innan de här draperierna som vi sen sätter upp, så är det ju ett fantastiskt bra ljudisolering och ljuddämpning. Och det är väl den största utmaningen när det gäller musikstudios. Ja, nu ser man att det börjar bli en riktigt fin studio här faktiskt. Och det är riktigt skönt att sätta sig ner och bara supa in atmosfären. Nästa avsnitt som kommer då, nummer 8, eller episod 8, då kommer jag att berätta lite grann om hur vi förbereder för mixerbordet som står här i studion. Den ska ju stå ganska centralt och kablarna ska komma upp underifrån till mixerbordet och anslutas. Med allt vad det innebär då
mycket ljudkablar och sånt. Och sen placeringen i sig är viktigt, att den står bra strategiskt så att de här högtalarnas positioner jämfört med öronen funkar då för att få en bra lyssning. Man kallar dem lyssningstriangel. Det ska jag berätta om också sen. Sen kommer jag att visa lite. Vi har byggt ett rackskåp här vid sidan om. 2 rack, 19-tums rack. Det har varit jättebra också. Där har man fällt in de grejer som man behöver ha. Där har vi lite av de här analoga grejerna också som sitter där. Ja, så att skriv gärna i kommentarfälten här under om ni tycker att det är bra eller att det blir för ingående eller det behöver lite mer information. Så jag kommer också svara även på engelska. Så att häng med nu och vi har några avsnitt kvar. Då kommer det bli mera teknik här. Vi säger så. Hej då! Häng med!